jag ville skapa ett rum som man kunde gå in i och liksom på något vis liksom få den här värdigheten, ceremoniella känslan. Och därav ser det ut lite som det gör, att vi har det här bordet med ljusen. För oftast när man kommer till en kyrka eller sådär så är det så att man går och tänder ett ljus. Det är den symboliken i det. Och sen varför vi har sanden där, det känns som det är två delar i det. Dels är det för att de här människorna som omkom då blev dödade. Dels gick de i öknen med sina dödsmarscher. Och dels så är det mycket bara sand kvar på de ställena där det var. Vi hade ju redan kontakt på tidigt stadium med de som satt i utställningsgruppen, alltså representanter från de olika riksförbunden. Men sen tog vi också kontakt på tidigt stadium med David Gaunt som är professor i historia och har skrivit tjocka böcker om folkmorden 1915 och tidigare och senare. Den 24 april 1915 arresterades, fängslades och mördades över 200 armeniska intellektuella som turkarna trodde kunde bli kärnan i ett framtida armeniskt motstånd. Under veckorna därefter mördades ytterligare flera tusen ledande armenier. Det blev starten på folkmordet 1915. Förnekelse av folkmord brukar vanligtvis definieras som sista steget i en folkmordsprocess. När den fysiska förintelsen av målgruppen är klar, det enda som kvarstår är minnet. Och om man raderar även minnet, då kan man väl säga att det har varit ett exemplariskt folkmord där förövarna har inte bara fysiskt utan rent generellt raderat allt spår från målgruppen att de någonsin har kunnat existera. Det vore önskvärt att man kunde bara gå någonstans och få kunskap för livet. Där handlar det om bildning. Och bildning skaffar man sig inte bara på enstaka seminarier eller så, utan det är en ganska lång process för att skaffa sig en bildning om vad som skedde 1915. Det kallades för det glömda folkmordet. Och vår förhoppning är att det aldrig mer ska heta det glömda folkmordet igen. Ingen pratade om det ens, inte ens armenierna kanske, under de första 50 åren. Och det här hänger ihop med något som man brukar kalla för den tredje generationens effekt. Där de i princip två första generationerna, den första som har varit med i trauman, vill absolut inte kännas vid efter att ha genomgått all elände. Och andra generationen, i och med att de är så pass nära till föräldrarna som hade utstått och genomgått hela det här, den personliga kopplingen gör att de vill inte heller fråga sina föräldrar. Men när den tredje generationen kommer, barnbarnen som inte har samma känslomässiga koppling till far- och morföräldrarna, då vågar de ställa frågor. Och det var i princip det som hände vid ungefär 50-årsdagen av folkmordet 1965. Från och med 1980-talet och framåt, när forskningen började ta upp frågan och armeniska fallet började studeras av folkmordsforskare, som det har rullat på allt mer, och i och med att den samlade informationen som en del av det har vi här, har man kunnat påvisa vad som hände, och det är inte någon tvekan om frågan. En klar tendens här till att skilja just det här folkmordet från kanske andra, där vi har en statlig pågående förnekelse som också leder till att den här frågan hela tiden uppmärksammas. Hade man bara kanske erkänt och gått vidare, hade det inte blivit så uppmärksammat som det är idag, när varje sånt erkännande leder till en motreaktion, vilket gör att det kommer upp så pass mycket inom massmedia. Publikintresset har varit stort. På första invigningen så var det ju
kom det betydligt fler personer än vad som hade anmält sig. Det var fullsatt här i samlingslokalen där vi samlades efter själva invigningen. Och sen har det fortsatt att strömma till. Det har varit skolklasser, komvux, Folkuniversitetet och andra har varit här. Och på själva årsdagen av en av massakrerna så var det 158 personer som var här. Och jag menar, vi har bara öppet dagtid, kontorstid under veckorna, så det är rätt bra. Jag tänker så här, om det är 2 eller 200 spelar ingen roll. Det viktigaste är den inverkan det här har haft på dem. Och att de blir i sin tur representanter för att berätta om det som de har upplevt här.